Tja allihopa och välkomna till en helt ny video på min kanal på YouTube. Ni ser helt ny bakgrund därför att jag är hemma hos min mormor. Man ser lite därför den där står där. Och jag är, kolla, där är Adrian. Kolla in det här, kolla på hans näsa. Han är död nu. Han dog när han var 1 år. Så han är jättegullig. Kolla på han. Han är jättegullig, han är tjock. Han är tjock och gullig. Där är jag, det är coola till fingern. Mamma bara. Så jag ska försöka att kunna sätta upp den här. Ursäkta lite, jag ska bara se. Här kommer jag att spela. Ja, det här räcker nog. Idag ska vi spela lite Roblox. Vi ska spela... Room Intro. Idag ska vi spela Frey. Alltså är det... Frey. Nu kan jag komma in på Frey. Nu. Jag går in på Frey här. Yeah, I don't know. Oh, no, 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 no. Nothing in my life, I don't know. Oh, no, no, no. Nothing in my life, I don't know. Ska vi köra zombies eller multiplayer? Loadout, vänta, loadout. Ett. Här vill jag. Vad är det där? Machine base. B. Launcher. Jag bryr mig inte vilka. Back igen. Jag bryr mig inte vilka loadouts jag har. Loadout 4. Jag tycker faktiskt att loadout 1 och loadout 4 är bäst. Men ska vi börja med grabba normal, find match. Jag har aldrig spelat det här spelet. Det här ska bli roligt. Jag har aldrig kört det här spelet ju. Ett spel som inte har testat, tror jag var roligt. Frey, multiplayer. Vänta lite. Det här är viktigt. Jag vill ha loadout 4 den här gången.
Jag vet inte vilka som inte är i mitt team. Alla är väldigt rädda. Du. Jag vet inte vilka som är där i mitt team. Vilka är i mitt team? Och vilka är inte i mitt team? Han är inte i mitt team, det vet jag. I don't want this. What jag vill ha dem rött. Ett. Tyvärr, jag måste avsluta om några sekunder bara. Är det okej? Får jag avsluta om typ några sekunder? Typ 20 sekunder nu. Nu måste jag avsluta. Glöm inte att prenumerera och likea videon. Dela videon, kommentera så blir jag glad. Och det var allt för den här videon. Ses en annan dag och hej då.